Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny vlogg här på min kanal. Och god morgon. Jag sitter i sängen fortfarande, jag har bara varit uppe och kissat lite. Och nu sitter jag och håller på med min telefon lite. För att idag så börjar min sista vecka på makeupstudion. Och idag har vi vårat teoriprov. Så jag sitter lite och läser. Just nu läste jag lite om skuggor, alltså skuggornas placering och vad de skuggorna gör. Och sedan läser jag också lite om ögonformer. Och det är helt enkelt för att jag behöver läsa lite extra. Men idag börjar jag som sagt min sista vecka på makeupstudion. Och jag har ju läst 11 veckor nu. Förlåt. Jag har läst 11 veckor. Och jag ligger lite efter med mina vloggar känner jag. För att jag var ju sjuk i 2 veckor. Och vi har haft slutprov. Eller snarare så missade jag en vlogg. För att jag var sjuk. Alltså jag hade ju jättedåliga allting i en vecka. Och sen hade vi slutprov förra veckan. Och jag kunde inte förmå mig att vlogga någon dag under slutproven. För att det var stressigt och påfrestande nog. Men jag tänkte att jag skulle berätta lite om det senare idag. Men som sagt, jag kommer vlogga flera gånger den här veckan. Och jag hoppas att ni kommer tycka att det är roligt. Hur som helst, Fredrik är hemma. Fredrik är faktiskt sjukskriven just nu för att han har gjort illa sitt lilla knö. Så han är hemma, annars hade han åkt imorgon. Liksom, var liksom den original plan. Så Fredrik är hemma och Harley har inte ens rört sig än. Var är han? Där är han. Han vill inte att jag ska bry mig om honom än, så jag ska inte göra det. Fredrik ställde sig och gjorde lite gröt. Nu han frågade om jag ville ha mannagrynsgröt och det vill jag. Så under tiden som jag... det har ju det här med tiden jag mår nu, hörni. Under tiden som Fredrik gör frukost så kommer jag väl gå och klä på mig lite och så. Och sen så kör vi väl igång den här dagen. Så att ni får följa med mig på min sista vecka på makeupstudion. Nu har jag klä på mig lite. Här står Fredrik in och lagar frukost. Hej Fredriken. Hej. Han gör mannagrynsgröt. It's the best. Hunden har fortfarande inga livstecken, så jag tar vara på den tiden. Och går in på toan lite. Gud, nu känns det som att det var jättelänge sedan som jag vloggade. Här var det blött. Nu känns det som att det var jättelänge sedan jag vloggade igen. Men jag sätter upp i lite skåpet så kan ni få vara med på hudvårdsrutinen idag igen. Okej, okay, jag var tvungen att hämta mitt pannband för jag hade det igår när jag satt vid computer. Jag ska ta lite serum först. Jag tänker använda hyaluronic acid ifrån Ordinary. Mitt återfuktande, eller ja, det är hyaluronic acid. Sedan kommer jag använda caffeine solution under ögonen. Sedan tror jag att jag tar mitt glow, min anti-age glow serum från Tromborg. Jag älskar detta, men det är nog, ja, det kanske är 2 dagar kvar i det, inte så mycket alls. Och det här är så dyrt så jag kommer inte köpa om det här tyvärr. Om ni undrar vad jag har på läpparna, tänkte jag på naglarna, så är det Kicks naglacket som jag fick i deras adventskalender. Om ni har sett mig öppna lite adventskalender i alla fall, och det här är det. Strunt the same, de ska jag sätta på mig. Och det är ju bara sätta på, vänta på att det ska sjunka in. Och sen nästa liksom. Så jag gör det och så pratar vi lite mer. Men sedan i alla fall så är det här, alltså anti-aging eye cream. För det första är den här burken fucking huge. Alltså det är på riktigt 30 ml här i. Det är som en vanlig dagkräm, man använder ju en ärta liksom. Kolla, jag använder den här morgon och kväll i 2 månader nu kanske. Om inte längre. Och då tar jag ändå, jag tänker resonera så här att det här kommer aldrig att ta slut. Så jag använder ändå ganska mycket liksom. Så jag älskar i alla fall den där ögonkrämen. Det är den bästa ögonkrämen jag någonsin har haft. Hade den inte varit lika dyr, fast jag överväger ändå med tanke på mängden. Jag skulle jättegärna vilja ha den här i mitt kit. För att jag är ju verkligen uttorkad, torr och känslig. Och det är väldigt stor spektrum utav väldigt många människor. Så om det skulle funka till kittet så I love it. Sedan använder jag lite olika nu dagkrämer. Jag har inte riktigt så här rätt satt mig på en bestämd. Som ni vet så brukar jag använda Clinique Moisture Surge. Det är ju min favis. Men efter rekommendation från Elin, den här jag pratat om några gånger, så har jag ju använt Kiehl's Ultra Facial Moisturizer. Men, och jag tycker om den jättemycket, verkligen. Men jag har också använt den här. Och det här är Evolume's Brightening Cream. Och den här är ju inte brightening, alltså som att den bleker min hud. Det är många som brukar fråga om det när jag pratar om brightening saker. Utan det är ju, alltså att man ser mer
lite mer glow ut eller så, jag vet inte. Klarare complexion i alla fall. Och jag tycker jättemycket om den här. Framförallt så tycker jag jättemycket om Lume cleansern. Alltså shit vad bra den är. Alltså wow. Men hur som helst, jag vet inte. Jag tycker om den här, men jag vet inte om jag älskar den än. Men jag tror jag tar den idag. Nu sitter jag lite framför datorn och jag äter mannagrynsgröt. Det är verkligen så himla gott. Alltså jag går in på vår portal. Det som jag visade på telefonen innan. Eller gjorde jag det? Skitsamma. Jag ska gå in på vår portal och läsa på lite om alla så här stilikoner på alla årtalen. Lite om ljus, alltså ljussättning på foton. Och lite om skuggornas egenskaper. Jag vet vilka ögon som hör till vilka skuggor, men jag har lite svårt att beskriva. Om du frågar mig, beskriv alla egenskaper av en globuskugga, då tycker jag att det är lite svårt. Så jag tänkte att jag ska försöka trycka in lite mer. Jag vet inte riktigt vad vi ska göra i skolan idag. Jag vet faktiskt inte riktigt ens om vi ska ha med oss om vi ska ha med oss väskan, men jag tar med den ändå. Men alltså det jag inte vet är om vi kommer sminka något idag. Men jag antar det, vi brukar alltid göra det i alla fall lite. Den här veckan då, den här sista veckan, ska vi hålla på med SFX, blåmärken, sår, Halloween. Massa sånt. Och det ska bli jätteroligt. Alltså verkligen kanon. Jag dricker lite kaffe också. Listen. Ska vi gå ut och kissa? Vill du gå ut och kissa? Ska vi gå ut och kissa? Kom nu då! Ja, listen. Nu går mamma och kissa utan dig. Hejdå. Reaktionen är noll, älskling. Där sitter Fredrik och äter gröt. Jag är utanför nu. Fredrik glömde sin mobil så han skulle gå på och hämta den bara. Han ska åka som sagt till sjukgymnasten och jag ska till skolan. Så jag står här ute redo med min väska. Jävligt, nu börjar jag bli nervös över teoriprovet. Det är ett tag sedan jag hade ett prov på min bänk framför mig. Men det ska nog bra. Alltså jag känner mig säker på utbildningen, vad vi har lärt oss. De har gett väldigt bra underlag. Vi har alltid gått igenom saker, du vet, om och om och om igen. Så jag känner mig, nu kommer han. Jag känner mig ändå förberedd för teoriprovet. Det är ju mest att det är så mycket termer ibland. När det kommer typ till, nu ska vi se, Kömbi. När det kommer ibland, du vet, olika ljusfrågor och så, så blir termerna lite ihop sussade. Men det blir säkert bra. Vad tror du, Fredrik? Jag tror du kommer sätta den. I'm a ace that bitch. Ja. Nej, men det blir säkert bra, tror jag. Jag är bara lite orolig, inte så mycket. Det är du med alla prov. Ja, det är ju så. Det har jag alltid varit. Men hur som helst, det löser sig. Vi ska sätta oss på bussen nu. Som vanligt vet ni att jag vloggar inte på bussen. Jag vet folks integritet och sånt där. Ja. Och så syns vi när jag kommer till skolan helt enkelt. Nu är jag i skolan. Felicia här, Moa här, Tara är här. Vi håller på att plocka upp. Tydligen så ska vi inte plocka upp våra kit. För tydligen så är det bara teoriprov idag. Så det blir kanske inte supermycket vloggande för min skull då. Eftersom jag... ja, jag kan ju inte visa er så mycket. För att vi ska ju tydligen inte göra så mycket. Men vi får väl se lite hur det blir. Vi som sagt ska skriva teoriprovet. Och tydligen så har vi 4 timmar på oss. Vilket känns jättemycket. Men det kanske inte är så mycket. Fast jag tycker det. Jag har skrivit tentor på universitetet på 2. Så för den sakens skull så är jag inte så orolig. Men konstigt tycker jag ändå. Men det blir säkert bra. Men hur som helst så får ni följa med. Jag skulle jättegärna fundera på att skriva till min kompis sen och kolla om jag kan få sminka lite eftermiddag. Få se lite hur det blir. Tänk att det kan vara kul för er att se också kanske. Så får vi se. Men nu några minuter innan vi börjar då, speciellt om vi inte ska plocka upp våra kit. Då ska jag plocka fram mina anteckningar lite och sitta och läsa lite. Förbereda mig lite inför das prov. Vi håller på att förbereda nu och lägger ut alla väskor och sånt inför teoriprovet. Erika tror att vi kommer fuska. Så nu är det snart dags. Hur känns det, Tara? Ja,
här. Det kommer gå bra. Vi behöver komma igång. Ni har ju hela lektionen på er för proven. Är det så att ni är färdiga innan så är det självklart okej. Hej igen, jag har skrivit mitt teoriprov nu och jag pratar lite lågt för det är väldigt lyhört på makeupstudion och de sitter fortfarande och skriver. Jag sitter just nu i fransrummet, eller så här vårt fotorum slash fransrum slash allting. Och här ser ni att de håller på att invitera, tror jag, eller någonting sånt. Så det ligger en massa produkter överallt. Hur som helst, jag tänkte jag får vara lite tyst och vlogga under tiden som de är, vad ska vi säga, upptagna. Om jag kan sätta er här någonstans. Medan de skriver provet så att jag inte stör någon. För det vill jag inte göra. Nu ska vi se här. Jag vet inte om jag kan sätta upp er. Nu blir kanske lite snea. It's okay. Innan vi började i morse så la jag ut ett inlägg. Oj. Jag vet inte riktigt vart jag la ut inlägget. Men jag la i alla fall ut det på några av mina sociala medier. Om det är någon som vill vara modell idag. För att nu är som sagt klockan bara 10:30. Och jag... Alltså vi har en lektion i eftermiddag som är typ extra insatt där vi kan vara, men jag var här i fredags när de andra inte var här, så jag fick mina timmar, eller man ska säga de obligatoriska timmarna, i fredags. Så jag vet inte vad jag ska göra och jag vill inte sitta här och sminka typ mig själv, då känner jag hellre att jag åker hem och filmar eller så. Men jag tänker att jag ska försöka få hit en modell, så det ska jag sätta mig nu och försöka hitta någon. Det är så tråkigt att jag inte kan fråga er bara innan som utöver som vill komma. Nu är Moa också klar. Hur tycker du att det gick? Du tycker det gick bra? Ja. Alltså vi, jag vet inte när vi började riktigt, men vi höll på lite mer än en timme båda två, eller hur? Ja. Och jag tycker, nu är, här är någon babe. Det är Makeup Studio Education på min Instagram, bara för det. Bara för att jag öppnade den. Men i alla fall, jag tycker att det, alltså, kan man det så kan man svara direkt. Jo. Det är inte så mycket... Mm. De inviterar, tror jag. Eller någonting liknande. Jag undrar om det är för att, jag ska bara ta den här, jag ska lägga tillbaka den på rätt ställe. Jag undrar om det är för att de har bytt många av de här ju singelgrejerna till de nya magnetiska. Så jag vet inte om det är det de gör. Men Susanne som var praktikant förra veckan, hon satt och sorterade de här förra veckan. Om du jo, beredda nu. Vad var det för fråga? Om man jobbar utomhus på vintern, ja, och produkterna fryser, ja, vad skulle du göra? Men det är ju logiskt, det är ju en hygienfråga. Värme, ja, på kundens, ja, men det vill säga att de har aldrig sagt det. Nej, men det handlar ju om att vi ska använda våra kunskaper med ju för att, alltså ja men precis, ja, hur ska vi använda det vi har lärt oss om hygienen om en sån situation kommer upp? Som man skulle lägga i kylskåpet. Vi pratade om det innan. Först jobbar med det, är väl självklart att vi använder spåten. Jaha, men då blandar vi lite sån här åt dig då. Vet du vad du brukar använda, eller? Almond, ja. Bara? Nu när du är så tän, tänker jag. Yes. Det brukar gå bra. Vi ska se. Det kan vara lite... Ja. Jo, men det blir nog bra, tror jag. Du är allmänt lite så här bebishår och så. Så att det liksom faller sig naturligt att du har, vad ska man säga, lite mer bushig bryn. Eller, alltså... Det blir konstigt tycker jag om man har för... Jag har gjort damens bas och damens bryn. Nu så ska jag göra någonting annat. Som jag inte har... yes. Som jag inte har bestämt mig för vad jag ska göra än. Vi satt precis och pratade om att nu är det liksom bara, vad är det då? 3,5 dag kvar tills vi slutar. Herregud, ja. Det är ju ingenting. Nej. Det är lite sjukt vad fort det är. Jag ska göra Felicias fransmarkering nu. Och om ni har tittat mina videor och Felicia har hört mig gnälla i klassrummet. Var har jag lagt min puff? Ser du puff? Nej. Du tog inte med dig in i röntet. Oh, där. Här är Queen Felicia. Vi sitter och pratar lite om vad vi behöver våra kit och så. Men jag tänkte att jag skulle passa på att visa. Vi gjorde, alltså, jag gjorde bara en lite brun skugga med lite shimmer. Hon valde ju då det här läppstiftet. Det var Amsterdam, sa jag det? Jag tror det. Ja. Amsterdam och läpppennan Bogota. You look beautiful. Thank you. Så är det. Jaha, men är du taggad på att bli makeupartist nu då på torsdag? Ja. Woo! Jävlar. Aj, nu jävlar jag. Så det är vad vi har gjort, så jag ska ställa undan det här nu. Min kompis Caroline kommer sen efter lunch. Och hon vill bli sminkad. Så jättetacksam och glad över det.
Så jag ska sprita alla mina borstar och allting eftersom jag nu har använt dem då. Så att jag är redo för nästa modell. Nej, men i alla fall, nu vloggen. Jag glömde bort att prata med er. Jag sitter och, tack så mycket, tvättar mina sista borstar nu. Jag har sista. Vi har pratat med Fredrik nu. Fredrik är klar hos läkaren. Han har varit och gjort sin magnetröntgen också. Så det betyder, det var det han skulle göra i Göteborg när vi åker hem till Kalmar. Så det betyder att vi kan åka hem till Kalmar så fort utbildningen är klar. Men han ska komma hit och käka lunch. Så han är och hämtar indisk nu till allihopa. Så han ska stanna här och käka lite lunch med oss. Och sen så kommer som sagt Karo då. Och ska bli sminkad utav mig. Vi pratar lite, jag vet inte om jag klippte bort det nu, men vi pratar lite om de olika kraven utöver våra modellkrav då. Vad ska man säga för utbildningen, alltså när vi har haft saker, om ni undrar då, spraya alkohol och så snurrar jag sate. Så förutom då våra modellkrav som vi haft under utbildningen, slutprov, teoriprov och så, så har vi haft att vi skulle krav att sminka minst en mörkhyad och en asiatisk look. Alltså då är de mest uppe för det här med monolids. Och det som folk har haft mest problem med är det här med monolids. Jag har min mörkhyade modell, jag har redan sminkat det en gång men inte en full makeup. Och det gjorde jag för flera veckor sedan. Men det kommer en jättevacker tjej på onsdag som jag ska få sminka. Och då är det, pratar vi lite om det asiatiska kravet då. Och det är många, det är bara Lisa tror jag, eller Moa har gjort det och Lisa gör sitt idag. Sen så är det Felicia, jag och Tara kvar som inte har gjort det asiatiska kravet. Så vi ska försöka bomba igenom dem på onsdag då. För sen tar vi ju examen eller vad man säger då på torsdag. Så att då måste du vara färdigt. Nu äter vi mat. Gott, jag har chicken tikka masala med extra stark. Fredrik också, namnbröd. Tara äter en linsgryta. Moa äter bröd, väldigt fancy. Och Felicia äter linsgryta och Lisa ska äta sin matlåda. Väldigt bra. Här är min kompis Karo. Karo var här på slutprovsveckan och då gjorde vi en avantgarde och trend. Och sen nu idag när jag inte hade någon modell så tänkte vi att hon skulle komma och bli lite vanlig skönhetsfin. Så det ska vi göra nu, så att ni får väl se lite efterbilder och så sen. Men så vi ska göra det och jag har dukat upp lite här. Jag tvättade mina borstar och sånt igen nyss för jag har ju sminkat på morgonen. Så nu har jag tvättat dem, så nu har de torkat precis. Så nu ska vi köra på. Jag har alltså sminkat kläderna nu, kan du titta neråt en gång? Det är lite så här varmt mot hennes blåa ögon, stod vi lite mot de orangea tonerna typ. Och sen har vi skimmer, och vilken var det då? Brons är det. Jättefin. So beautiful. Och sen har vi då, jag blandade Aten och Budapest på läppstiftet. Yay.